Det är lite lurigt att gå här så du vet, ja. Med de här stenarna. Så, och så kör vi mot, kör mot den högra granen. Så ska vi gå parallellt sen. Nej, de här tre här. De tre. Ja. Och den högra utav dem mot den där gamla torra där. Där går jag. Ta sikte på den. Här ja, och så följer vi vänster här, kanten här, så. Kan den halta? Oj, vad var det? Vad var det? Åh! Kom med nu. Passa. Ja, jag tar fågla fusen då. Ja, det var ju fusen. Ja, nu drar jag ner det här. Ja, så kommer gubben med också. Ja. Boxera. Ja, bra. Jajamän. Jajamän. Åh, vad du gjorde. Ja, bra. Så ja. Ja, vad bra. Ja. Jajamän. Ja, bra. Vad hör du till? Bra! Duktig kille! Jajamän vad du kunde! Oj! Du körde in idag!